människans skrivna historia är 5000 år gammal. Det har hänt mera på de sista 50 än de andra förutgående. Människoheten är 500 000 år gammal. Det har hänt mera de sista 50 åren. Vad kommer det hända de nästa 200 åren? Människan är på väg till att mutera sig kanske. Kanske in något helt nytt. Bli en helt ny varelse. Den nya rasen människan kommer att bli den aggressionslösa människan. Vad är det som förhindrar denna sociala utveckling? Jo, det är hela den sociala struktur vi lever i. Överklassen som trycker ner underklassen, trycker dem ner i analfabetism, trycker dem ner i nöd, trycker dem i hunger och spillrar bort och kastar bort den potentiellt mänskliga intelligensen som kan användas till något nyttigt. Korken, den här förbannade korken som förhindrar all utveckling. Visst bara den försvann, visst bara korken försvann, så skulle människan